Varmt välkommen till volvosweden.se och kanalen här på Youtube. Ja, den här 945an har lite strulig hastighetsmätare. Den liksom går upp och ner och är inte alls med ibland. Så att idag får ni haka med och se hur vi rengör hastighetsmätargivaren som sitter i bakaxeln här. Så vi ska hissa upp bilen och sen får ni se vart den här är placerad någonstans. Och sen provar vi ju rent den här. För att se om hastighetsmätaren vill fungera bra igen. Så haka på! Ja, då ska vi se hur hastighetsmätaren beter sig i den här bilen då. Får vi se här. Nu börjar man ju se att den går ju upp och ner där. Ja, det är inte lätt att veta hur fort du kör här. Nej. Så vi ska ta och kika på den här givaren som sitter i bakaxeln här. Får vi se om den är så pass smutsig så att det här kan generera det här felet. Okej, nu har vi kört upp bilen här på ramperna här. Och vi ska se om vi kan få någon bra bild på var den här givaren sitter någonstans här. Ska se. Och då har vi bakaxeln här. Och då har du ju givaren sitter precis där. Nu är det väl gränsfall att vi får en bra bild här på den här. Men där har vi ju givaren. Ja, men då har vi ju kommit på här vad felet är här. Det syns ju klart och tydligt här att sladden här, det är 2 stycken sladdar som går in i givaren här. Och en av de här sladdarna har lossnat härifrån. Jag undrar om ni ser en bild där, ja. Så att den här ena sladden måste vi försöka få i givaren igen, den som är lös här. Och den här skruven här, den går ju inte att göra någonting åt. Den är ju alldeles sönderrostad här. Så den går ju inte att göra någonting åt. Men får vi bara i den här sladden igen där, så tror jag att vi kommer kunna fixa det här. Ja, där har vi då kontakten till själva givaren då. Den är ju som sagt väldigt sliten. Jag ska se om vi får någon bra bild på den här. Men ni ser ju att ena sladden till själva givaren har ju helt enkelt gått av där. Och den andra sladden, ja, den sitter ju bara på en liten tråd där. Så att det vi ska göra nu då, det är att vi klipper av de här sladdarna här. Och sen gör vi i ordning en ny sån här kontakt. Så kan vi se om vi får hastighetsmätaren att fungera bättre. Så att det här är ju ett tips då till er som har problem med hastighetsmätaren. Är det så att den funkar lite sporadiskt ibland, så då kan det vara det här som är felet. Nu slapp vi ta bort den här givaren, för den går ju inte att få loss hur enkelt som helst. Men det här kan vi lösa ändå. Så, då tar vi och klipper av dem där. Eller den ena kabeln, den andra är redan lös.
Och sen kan vi klippa den andra lite snyggare. Så då har vi ju kontakten där. Då ska vi sätta dit en ny kontakt. Nu var vi till skroten och hämtade en sån här kontakt här. Så nu ska vi bara sätta på den. Antingen får man löda dit den på kablarna eller så får man sätta på någon sån här krimpkontakt eller någonting sånt. Så att sen ska vi ut och prova och se om det här fungerar. Så där, nu håller vi på att koppla dit den här nya kontakten här då. Och nu har vi bara satt dit den lite provisoriskt sådär. Men jag tror att det är bäst om man löder fast den här på kabelsnuttarna där. Och sen att man har krympslang. Så att det blir svårt för fukten att hamna emellan där. Då är vi ju snart klara med att byta ut kontakten. Så nu ska vi ut och provköra, får vi se om hastighetsmätaren fungerar. Men behöver du ha fler guider på några hastighetsmätarproblem eller instrumentpanel, så har du ju på forumet. Jag kastar ner i beskrivningen i det. Och sen slänga upp en video här i hörnet på en bra videoguide när vi lagar en instrumentpanel som trippmätaren inte funkar. Så att ja, nu tar vi och tar ut den här och provar hastighetsmätaren, får vi se om den fungerar. Sådär ja, nu ser ju hastighetsmätaren ut att fungera hur bra som helst. Så nu har vi ju åtgärdat det felet. Gilla gärna klippet, glöm inte bort att prenumerera på kanalen, så ses vi i nästa video. Tack för oss, hej!